Lyssna upp! Ser ni vad vi har där? Mördarnas ambassad! Länge leve Margot Wallström! Länge leve Margot Wallström! För vi måste visa att de som tar strid för oss, de håller vi i ryggen! Stockholm hör oss. Låt varenda zionist i Stockholm höra oss. Krossa zionismen! Krossa zionismen! بني صهيون أسفل الله ونعم الوكيل عليهم وشكرا لكم.